Nu hörni så ska vi få en privat tour av Bianca Ingrosso i Kajas nya flagship-butik. Häng med in. Knacka på här. Se om någon öppnar. Här kommer hon, stjärnan. Oh my god, det här är första gången jag öppnar dörren. Hur känns det? Nej, jag hade precis ett litet moment med mig själv. Hade du det? Ja, Ensam? Ja, ensam. Alltså välkommen. Välkommen då. In till ditt andra hem kan Alltså man säga, in till eller? mitt andra hem. Kajas första flagship. Men det här är också min första visning av butiken. Alltså, herregud. Det här är sjukt. Vad känner du själv? Nej, alltså nu fick jag gåshud. Jag har precis rakat armarna så man ser inte det. Men det är helt sjukt. Nej, det här är så sjukt. Ska vi visa er liksom runt? Du ska visa mig runt. Jag ska visa er. Eller visa alla er runt också. Ja. Välkomna. Ja. Nej men alltså välkomna in till Kajas flagship store. Det är helt otroligt. Ja, alltså det här är ju så många milstolpar på så många olika sätt. Men först och främst kan vi bara alltså titta liksom. Alltså ni kan ju vinna ett presentkort på 5 000 kronor här i butiken. Ja. In här under och där ser ni tävlingsreglerna. Så kan ni vinna. Men kan vi först och främst också bara prata om den här butiken betydde ju något för dig. Du har sett den här och känt, vad var det som var alltså det här speciellt? är min favoritgata i hela Stockholm, Biblioteksgatan. För den blir så liksom idyllisk på julen och du vet så här fylld av folk på sommaren och grejer. Min mamma och jag gick alltid förbi här för det här var Michael Kors back in the days. Och det är hennes favoritvarumärke. Alla de här kilklackarna, hon har liksom De har hon. alla färger. Så här har du suttit då? Här har jag varit inne och så kommer jag ihåg efter vårt första spontana möte vi hade med Micke och Jesper, jag och Vanessa. Alltså när vi bara så här, ska vi ses på ett möte och se om vi gillar varandra. Och då satte vi liksom namnet Kaja och efter det mötet så gick jag runt på stan och så gick jag förbi den här butiken och bara alltså en vacker dag ska jag ha mitt sminkvarumärke här. Alltså det är helt sjukt, jag menar allvar, jag sa det. Helt sjukt. Och sen har ju vi liksom gått och väntat på att den här typ ska bli ledig. Och vi har tittat på massa andra butiker runt omkring. Och bara nej, alltså jag måste ha den här. Men gud, gick du och knackade på då och sa ursäkta kan jag få köpa Nej, men sen blev det bara som ett liksom, alltså vad heter det, ett mirakel. Alltså a miracle, att den blev ledig och vi bara oh my god. Vet du hur stor den här är? Den är så stor! Alltså, finns det ens ett smink, eller liksom, nu har ju ni mer än smink, men finns det ens ett beautyvarumärke som har så här stor butik? Ja men alltså, jo men det finns i New York. Ja. Men nu det här är den största sminkbutiken i Sverige. Att det, typ, alltså jag tror det. I don't know. Men så alltså manifest you guys, för att det är helt sjukt att vi är här nu. Det är helt så att liksom Kan du ta oss igenom liksom visionen av det här? Du har ju även fått ett nytt hem också. Ja, jag har ju liksom flyttat in ett nytt hem som också... Samma vecka. Alltså det här året. Och 30 är liksom. Stort år för mig. Nej men det är så mycket nu. De har ju verkligen gått hand i hand med tanken av att jag visionerar den här Kaja som är verkligen en person för mig. Hur hon ser ut nu idag. Och hon har liksom vuxit upp lite. Hon är kaxig och har självförtroendet på plats. Hon tror på sig själv. Hon har ett jättemjukt inre. Och det har vi liksom försökt att möta i lite så här hårda kontraster som vi har liksom svarta detaljer och vi har lite hårda liksom metallgrejer, men sen har vi mjuka rundade kanter som trappan och allt det där som verkligen representerar hennes alltså hon är en good girl men liksom tror på sig själv. Och sen är inspirationen bara att så här, we love pink but we're some kind of a new pink now. Ja, jag ser det. Och det är lite mer sten. Och att man ska känna att så här, det här är alltså den här drömvärlden som vi alltid har pratat om. Som är Kaja. Den är vi inne i. Alltså Kaja är liksom för mig att så här, man ska drömma stort. Det är det vi gör på bolaget. Alltså ingenting är ouppnåeligt och ingenting går inte att göra. Och det är väl att man ska känna när man kommer in här. Att så här, jag vill bli mitt bästa jag när man kommer hit. Vad kommer folk känna när de går in? Vad var din vision att man ska känna när man går in här? Ja men alltså att det är en upplevelse att få handla smink. Och få så här pilla och plocka på smink. Det är ju det jag har gjort sedan jag var 4 år så att det är mammas loge. Så då kan man testa foundation här. Ja. Det är liksom så det är så mycket så många kvadrat här. Ja men jag vill att man ska tycka om att vara här. Det är så mycket mer än bara liksom fullproppat med produkter. Utan så här, det är den här stora spegeln. Det finns ju platser att ta selfies överallt då. Det har du tänkt på, ja. Ja, så här är liksom entrén. Men gud, här och sen kan man sitta här och hänga. Vila. Här kommer säkert liksom män
och pappor och sitta och vänta. Gud ja, här sitter de och Eller så tar man en bild här. selfie, tittar man ut över Biblioteksgatan. Och där dricker man, man tvättar Nej, men här händerna. tvättar man händerna. Ja. De är ju hygieniska. Jajamän, där tvättar man händerna. Och den är ju älskat där bara i så Men här. har du tagit då alla de här valen både till butiken och hem samtidigt? Ja, och de är verkligen korsinspirerat varandra. För du är väl ändå jätteengagerad i Kaja? Alltså det är inte någon annan bara som har gjort det? Nej, du det här är jag, Emily och Jesper tillsammans med 2 skitduktiga arkitekter som har verkligen gjort liksom... Men är det samma arkitekter som du har haft hemma? Nej, Nej, faktiskt inte. Vi har jobbat så bra, alltså så himla bra ihop. Vi har haft så kul. Min kaffe. Nu kommer kaffeleveransen. Ja, men jag är ju tvungen. Det här är min första kopp och det är sent idag faktiskt. Så att du klarar av att vara vaken länge. Ja, jag tycker du ska övernatta här. Nej, men jag vill inte sova den här veckan. Jag vill Jag uppleva förstår varenda det. minut av det här. Du och din sömn för övrigt. Ja, det, är för övrigt. det är en av mina största oro. Och du passar in för det första. Ja, tycker men, du? Jättefint. Här då så har vi liksom vårt utbud av smink. Och det här, vi har ju butiker på NK i Göteborg och Stockholm. Jävla skit av allt. Den var lite för varm. Är det här liksom hela sortimentet som finns i butiken? Hela Allting. sortimentet finns här. Så här kan man komma och testa alla nyanser. Så här har vi liksom iconic section, hela här och det är bas och det är läppar och wow. Jag blir så rädd att titta ut ifall det är någon jag raggar på som står här nu när vi filmar. Så du är så, oj, vad är det här nu? Men för allting förutom det som är utgående finns här och det är ju väldigt spännande. Det har ju folk längtat efter. Och det här var tanken också att man ska kunna liksom se på alla som är här. Alltså det här är ju mycket mer än en butik. Jag ser det här som en typ... Vadå mötesplats typ? Nej men alltså så här, alltså man ska bli inspirerad av varandra. Det här är ju typ våran show, våran scen. Det är därför det är så mycket mer än bara yta för produkter och handla. Alltså liksom vi har jättestora displayer, vi har stora speglar så man kan liksom bli inspirerad av andra, hur de sminkar sig, vad de handlar. Ja, men liksom köper du titta på idag sig själv. Ja, varför inte? Ja. Ljuset har ni också tänkt på. Ja, du vet hur viktigt det var. Bra ljus här ska jag säga er. Man vill ju känna sig snygg. snygg. Kan man ju gå hit när man vill känna sig snygg. För att det är ju verkligen ett bra ljus. Ja. Nej men så det var liksom viktigt med hela the ambiance här, att man kommer in på våran scen. Här Men har vi... hallå, det här är något nytt. Ja. Du har väl testat den? Vadå? Ja. Men jag blev så... Nej, men jag är helt i chock själv att de är här. Är det här det du har sagt är något av det du har sett fram emot allra mest? Ja, det här är 100% den bästa Jag försökte ju produkten. fråga Emily som sminkar Bianca ofta. Jag var så, vad är det för produkt hon menar? Ja. Nej, men... För du la ju ut och var så här, det här är helt sinnessjukt. Och det är den här. Och Emily har ju fått sno den här, haft den i 2 månader. Och hon bara, jag har aldrig fått så mycket respons från en sminkprodukt någonsin. Alltså... En balm bronzer. Och när jag menar att den smälter in i din hud. Exakt, det är något annat. Det är något helt annat. För att krämbronzer, det är en sak. Men de har inte lika smältande effekt. Nej. Samma med de där. Ja, och de här har jag haft så länge, vet du. Du har det. Ja, och de har en glaspaketering för att formulan ska bara få lysa. Så de här kommer inte finnas på sajt nu, utan de här finns bara här. Exklusivt i butiken. Hur länge då? Alltså, När lanseras jag kommer inte ens ha gått ut med det här på Instagram förrän det bara finns här. Så att butiken är ju verkligen för våra customers liksom. Då säger jag till er, spring hit och köp en sån bronzer och en blush. Alltså ni kommer typ ha dem innan jag har dem. Ja, och det kommer en ny borste också. Den är så bra. Den Vet här. du också vad den är jättebra till? Nej, fräknar. Fräknar. Ja. Och lägga din liksom spraytan i handen och så. För den har liksom korta och långa strån, så den är perfekt att så här dutta ju. Oj. Här har vi då våran skincare. Fy fan vad fint. Ja. Det är som ett badrumsskåp. Det är som ett... Ja, här kan du stå. Här kan jag stå. Här kan väl jag jobba extra i badrumsskåpet hos Kaja. Har vi sorterat det rätt? Färgordning. Du vet att det finns ett sätt i färgordning? Säg till mig. Det börjar och slutar på ett visst sätt. Hur då? Lite fel, ska jag säga. Ja. Varför känns det som så här väderprognosen? Alltså, står och det uppe så? i norr så har vi Här är sol. söder. Har vi. Ja, nej men vi kan faktiskt jobba vidare på den här. Ja, färgkoordineringen. En annan fråga är, när får vi komma hem till ditt badrumsskåp igen? Oh my god. Jag tänker att du ska få Kommer lägga vi få in göra det? jag tänker att vi ska göra 2 videos. En alltså house tour, när allting är klart. Och att du kan få lägga in sakerna i mina badrumsskåp. Fatta! Och så dricker vi vin till. Nej, jag dör. Och så dricker vi shots varenda halvtimme. Och så blir det liksom, vi bara blir fulla där. Det är liksom... Så ena badrumsskåpet blir sämre än det andra liksom. Nej, jag tror det bara blir bättre. Bättre. Ja, du kan få göra en kopp kaffe, min kaffehörna. Du, det var, när jag såg din video, jag bara, jag har ju ändå en kaffehörna. Det är ett litet skåp. Du har ett helt rum. Det blev så. Ja, Men det var gamla köket där. Du har kyl och allt. Här kan man då få touch-up.
Ja. Och jag vill inte att de skulle ta så mycket plats, utan det ska vara en quick fix liksom. Du vet, på vissa så här gamla sminkbutiker så känner man sig så iakttagen när man sitter i så här stor spegel och man är så sminkad. Och alla ska titta. Här ska vara så här, du ska få testa din produkt som du kanske bara vill lägga på. Sen svenskar är lite blyga. Här är lite servetter, vet du. Och dina tops kanske. Och mina tops. Jättebra. Men du, kan du ställa det här en gång? Jag kan jättegärna ställa mig här. Jag skulle vilja köpa lite här idag. Alltså, förstår ni? Förstår Men jag du? saknar de gamla kassorna. Jag med. Var är mitt tangentbord? Jag med. Det här känns inte bra. Nej, alltså jag vill ju blippa mitt kort. Kan du testa ge mig någonting här? Är vi där än? Vi har massa koppar här. Nej, det här. Jag tror det var en dörr. Men det här är så kul, för att när vi ritade det här, då trodde jag att det här skulle vara så här, kommer de ens få plats här? Men det är alltid så stort. Men du har ju också trott att hela butiken är mindre, va? Ja, mycket mindre. Så du är här i chock. Oj, vad coolt. En sån där, ja. Men vad lång. Dallrar liksom. Vad har ni här bakom? Det vet inte ens du, eller? Jo, men såklart. Ja. Alltså hyllor. Hyllor. Och här nere har vi hela vår förvaring, alltså av allt smink där nere, som är asstort. Ni har liksom ett lager. Ett lager. På torsdag alltså är det öppning? Klockan 10. Klockan 10? Ja. Och Klockan vad 10. händer då? Nej, men då får man ju komma in såklart. Ja. Och bara liksom vara. Men det händer massa grejer runt. Ja, det kommer hända massa grejer. Vi kommer ha liksom en kaffestation med Vogue. Ser du själv liksom? Här är du nu. Nej, men alltså det är så. Nej, men det här är Kaja, det här är inte jag. Jag lever liksom i okej. henne. Så det är Pernilla inte Wahlgren kommer stå här och sjunga Piccadilly Circus. Igen. Välkomna, varmt välkomna. Men jag måste visa dig, för att jag älskar ju alltså så här kategorier. Så jag är tvungen att ha en bestseller-hörna. Det är mitt bästa. Du vet att på sajter och sånt går jag bara in så bästsäljare. Alltid. Där köper jag Jag grejer. ser ju också din kanal som väldigt så här artikelnummer i tidningsomslag. Och du är väldigt duktig på att så här, sortera ut rubriker. Nu vet vi att vi pratar om det här. Så vi älskar att ha det här också då. Så då har du gjort en Det var perfekt hylla väldigt för stor mig. presentation till de här två hyllorna. Bestsellers! Yay! Men jag känner mig inte riktigt klar med den här hyllan, ska jag säga. Nej, okej. Jag vill ha Det en ska till, dit. jag vill att det ska vara ingraverat bestsellers. Ja. Men här har vi ju då våra bestsellers. Vilka 3 produkter ska man köpa om man nu inte har testat Kaja? Bronzern, Ja. utan tvekan. Den eller den nya? Nej, den nya. 100%. För den är något helt Den kan du ha annat. helt själv. Du behöver inte ha puder över. Vet alltså... ni, i sommar, den. Nej. Alltså, Nej, nu menar jag allvar. Nu menar jag allvar. Jag tror det är en av de bästa produkterna som någonsin har gjorts i sminkhistoriens historia. Jag säger det bara så. Du säger det bara så. Nej, jag ägde det. Du ägde det där Ja. nu. Jag är beredd att hålla med att det är något av det bästa som har gjorts. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Du swishar mig sen. Ja, absolut, självklart. Det är den bronsen. Det är... säg inte så. Bryce. Den originalpennan eller de här nya crayon? Originalpennan. Original. Ja, för den lägger jag liksom under den nya. Så att det håller längre, den nya. Och tredje då? Alltså det är Space Intense för mig, det är mascaran. Jag vet att det inte är liksom en bestseller för alla, but to me... Ja. Men du har dina fransar. Ja, tack. De. Det är gener också. Och Space Intense. Nu skäms jag lite. Vet jag tänkte när väl. man glömmer en kusin. Ett barn. Ja, ett barn. Dewey drops. Men det är självklarhet. Jag fattar det. Ja, Men det är viktigt och ändå. faktiskt våra eye patches. I have never tried better. De åker inte det är ner, de dina. suger ut all vätska. De kör du every day. Every day, and every night, ibland 5 gånger om dagen. Va? Ja, och nu, hörni, så går vi upp till trappan som vi har helt gjort om. Den är nu med hund. Vadå gjort om? Ja, nej, den var inte. Den var inte hund. Nej, de hade. Ser du? Ja, Så den var hur lite skönt så. är det här för ögat att titta? Men vet du, jag känner att den här butiken var inte så här stor innan. Eller hur? Alltså jag har inte sett den som så här Nej, stor. inte jag heller. Jag vet inte om jag var inne på Michael Kors dock. Nej. Men du, den här trappen då? Betyder den mycket liksom för dig i formen? Ja. För det kostade ju att göra om den. Det kan jag tänka mig. Jag har inte velat kollat på de där Nej, du grejerna. har haft fullt upp med dina egna räkningar. Men alltså det var jätteviktigt att den här trappan skulle bli rund. Kaja är ju så mycket mer än bara en bra formula. För mig i alla fall. Berätta. Vad är din vision med detta? Alltså jag blir faktiskt knäsvag nu när jag går in Snälla. här. Men vänta, du menar att ett helt rum här, Jag vet! det är inga produkter här? Nej. Vad gör man här? Har en middag eller? Alltså det här är ett väldigt creative space som jag kallar det för så här, The Kaja Museum. Nej, va? Nej. Museum, nej. Ja, jag vet inte. Museum. Fråga inte mig. Nej, men här inne ska vi ha kul och så här, jag tycker att på sociala medier idag så får man liksom inte tid att berätta sin passion eller vision eller vad som var tanken bakom saker. Allt ska gå så snabbt idag. Och det är jätteviktigt för mig att vi får liksom berätta så här
vår historia. Alltså varje produkt, det ligger så mycket kärlek och tid och kraft i det. Och kampanjer och liksom det ligger så mycket hjärta och kärlek i allting. Så här är tanken alltså att det ska liksom, antingen kanske du ska lära dig om en viss produkt, jättetydligt här så går det liksom i olika ingredienser, här kanske står produktbeskrivning, här hur du arbetar med den. Alltså jag såg att i Japan så är det väldigt stort att man då vid produkterna har videos där de visar hur man använder dem. Exakt. Det är väldigt bra. Det kan du ha här nu. Och sen kanske typ på julkalendern kanske vi gör någon reveal här. Eller typ att så här, favoritkampanjer går eller att man liksom, att det ska finnas en storytelling här för att, ja men som sagt, det här är verkligen ett bolag som är fyllt av så mycket, alltså historia som vi aldrig egentligen får så här, tid och rum att berätta. Nej, alltså så måste det här göra är så mycket bara behind the scenes. Så här vill jag att folk ska egentligen bara så här, ta sin tid liksom. Och antingen lära känna en produkt eller en vision eller en tanke. Så det här ska vara kul. Eller typ men gud, alltså, ser du, eller går det upp här? Alltså jag fattar inte riktigt själv faktiskt. Alltså nej, men det ser ut som det. Jag får lite jag fick en riktigt sån lustiga huset att jag tror att det går upp och är högt i tak. Ja nej men det är jättebra design måste jag säga. Det är jättebra! Alltså, där har någonting till. Jo men då går vi vidare. Herregud, det är så stort så man kan ju gå vilse här. Här har vi haft jättemycket olika idéer vad det här skulle bli. För att det är så här, it's so big här. Men här har vi då parfymerna. Så här ska du promota dem. Så är på ett jättevackert... Men bara allting sånt här, vad är tanken med det här liksom? Ja, men alltså de här tasserna, de lades till i slutskedet. Yes. Och de kommer sen få samma knoppar som våra nya handtag på parfymerna. Oj, så allt är lite ihoptänkt. Och jag är ju en stor sucker faktiskt för våra parfymer. Jag använder ju inga andra. Vilken är din favorit? Det är, jävlar vad svårt. Det är faktiskt en som, jag har 3. Nej men jag får, du får inte ta så mycket. Den här använder jag mest varje dag. Det här är Les Soir. Och den har en gul också, så det här är lite mer den sommarvarianten. Alltså om man vill dofta som mig, då doftar jag så här. Sen om jag ska vara på en dejt och jag ska vara sexig och flirta in dem. Då tar jag Bisou. Ja. Det här är Benjamins favorit. Alltså jag undrar, har du liksom någon... Och när jag ska äga ett möte... Har du flörtat in någon nu? Nej, det var ett... jag vet inte hur man gör längre faktiskt. Jag ChatGPT-ade idag. Hur får man... Nej, hur och så här, hur vill jag ta med dem hem? För det vill inte jag. Nej. Eller vadå? Alltså hur gör jag när de kommer hem till mig? Okej, för där vill du inte att de ska vara. Nej, jag vet inte hur man gör längre. De lärde mig lite kallprat på ChatGPT. Chatter, alltså det är ju verkligen en kompis. Alltså man frågar, alltså man kan fråga vad som helst. Jag vet, helt klart. Du kommer typ bli kär i den. Men alltså, jag visste inte om hur jag tog mig till ChatGPT förrän idag. Så jag var såhär, vad är det? Googlar jag chatgpt.se? De bara, det är en app. Jag bara, Ja, så nu kommer det börja. Så om man frågar ChatGPT hur jag doftar så får man hoppningsvis upp Les Soir. Men om vi vänder blicken, hörni. Alltså det här... Men vet du, det här är helt sinnessjukt. För vet du vad det här känns som? Ett så riktigt high-end modevaruhus. Du vet, som man sitter uppe på deras övervåning. Ja, men vi har ju blivit jätteinspirerade av så som Totem har tänkt. Ja, jag fattar exakt. Alltså, vi vill ju verkligen vara ett av Sveriges nya ledande varumärken. Och Totem älskar jag. Och de är så duktiga på att få den här... Alltså förlåt, finns det ens en beautybutik där du kan sitta ner? Nej, alltså här kan man sitta. Men här kan man ju sitta och mysa liksom. Ja men alltså, och vi har ju den här soffan fast det är rosa på kontoret. Alltså jag vill att det här övervåningen skulle verkligen bli den här Kaja-världen. Du kan ju faktiskt komma och boka sminksessions här. Så på torsdag när vi öppnar från och med då kan man liksom komma in och boka sminksessions så du kan få våra makeupartister. Vadå, så ni har liksom makeupartister här som så tanken här är ju så här, om du har liksom, du är nybliven singel, du ska gå ut och fira med tjejkompisarna. Bring them all here, boka in så alla får smink och musik på. Eller om det är så här, efter att du har fött och du ska fira det, ta hit tjejkompisarna. Eller bara att man känner sig, jag är helt lost i min sminkrutin, jag behöver hjälp. Absolut. Då kommer hit. För det här var verkligen en dröm för mig, att det här communityt, man ska komma hit och känna att så här, this is a safe space. Man kan komma upp hit och andas lite. Alltså vet du, när jag var yngre, när jag bodde i Övik, då fanns det något, alltså man fick så här, komma till Stockholm och typ göra en så här sminkning. Det var allt jag drömde om. Ja. För att man kunde få sminka sig och sen kunde man köpa den här rutinen. Exakt. Och då kan man göra det här. Det är ingen som har det. Hela min dröm,
alltså med Kaja är ju för att jag är uppvuxen i en loge. Det här är ju min absolut bästa plats i livet. Det är ju det här min tryggaste plats ever. Så det var så viktigt för mig att vi hade den här logemiljön där det bara liksom fixas och sminkas och man blir sin så här inre karaktär och det är så här girly talk och det är musik. Alltså fattar du? Och man får komma liksom fram. Men kan man liksom boka det här andra tider eller? Ja, men man kan boka lite olika sessioner här, men när butiken är öppen. Och sen kanske vi lite så här, eftersom att jag äger den butiken. Vi kanske kan vara här off-tid. Ja, jag kan komma hit och få en liten sån sminkning. Ska du sminka mig? Ska jag sminka? Men det har du ju gjort en gång. Kommer du ihåg det? Jag glömde bort det. Alltså jag med. Jag var så exalterad. Är du här? och sen så kom jag på att du har gjort det. Du har gjort det. Men det gör vi igen här. Här har vi lite förfest. När jag är lite brunare mot vad jag var. Ja, men nu är du ändå lite. Du tycker det va? Ja, det är rosa. Du passar i rosa. Visst. Ja, det är din färg. upp mig direkt. Ja. Color analysis. Exakt. Kan du börja jobba med också nu ser jag. Just. Jajamän. Nej, men så att det här är verkligen min lilla personliga dröm med den här sminklåsen som är min favoritplats. Den var tvungen att vara här. Ja, men och sen så här, jag vet att liksom folk går med sina fruar mycket och folk går med sina barn och det har vagnar så att man ska kunna slå sig ner och känna sig lite så här shoppad ut, ta din tid. Gud, jag sitter här och dricker min kopp. Här sitter man och myser medan. Alltså jag tänkte ju först och främst på alla mammor som kommer hit och kanske precis fött barn och behöver amma. Här kan man sitta och amma. Här kan man sitta och För det amma. finns ju för fan inte en plats någonstans. Nej. Vad ska de göra? Ska de gå här i butiker? Nej, ingen ser in, du kan inte se ut. Här är liksom... Här kan man bara sitta och mysa. Ja. Det är så safe place på något sätt det här också. Ja. Det är så liksom, jäkla mysigt. Alltså om ni har varit på en teater bakom scenen när allting där under händer och folk så här byter om och klär på och tar av. Jag tror du har varit bakom en Nej scen. men alltså ni har ju inte det. Men det är den men här är samma känsla. men det är den mest magiska energin att vara i när så här, allt händer och några skrattar, några är paus, några ska precis upp på scen. Men det är sån trygg space med att så här, saker bara händer i form av smink och kläder och peruker. Och här kan man bara sitta och mysa medan folk shoppar och det grejer. Men du, jag ser något som jag aldrig sett. Inte jag heller, det är faktiskt första gången jag ser det. Är det det? Alltså jag har ju gjort dem, men det är första gången jag ser det live. Men det är första gången jag ser den live. Ja, det här är exklusivt limiterat. Men gud, alltså du har gjort den till mig. Ja. Alltså min färg. Ja, Ja. du vet alltså Gud, vad snällt av dig. jag har kämpat för att få in brunt i Kaja. Är det det? Jag älskar brunt. Jag Det är älskar så också brunt. jäkla fint. Kaja skulle faktiskt vara brunt. Va? I början. Nej men så den här finns ju bara i butiken. Och den är jättefin, gjord med jättefint liksom kvalitet och allt det där. Så kan du öppna upp den och dra ut den här om... Oj. Ja, så det är liksom en organizer i den och sen kan du dra ut den. Vi älskar organisering. Jajamän. Så du kan välja om du vill liksom fyra den organiserat eller ej. Då kan man ju ta ut sitt smink hemma också och bara så. Ja, Puff. så kan vi göra. Och sen så den här. Alltså, det här är så sjukt. Men gud, jag såg inte att allting är ju... Nej, alltså folk fattar inte. Det här är typ det som jag har längtat efter något utav det mesta på väldigt länge. Det är den här necessären i brunt. Ja, den här Jag tror att här har jag gått och väntat på i så här 2 år. Vad är det här då? Ja, det är också lite sån där. Alltså jättefint. Organizer back. Men vadå, är det här en sån som du har i... Är det här en sån som du har i liksom väskan eller? I väskan eller när du packar så lägger du din liksom smink och hudvård här och så har du borstar här. Oj, Ja, så det blir smart. liksom det. Ja, men det är så exalterad. Vet du, allting är på en ny nivå tycker jag. Tycker du det? Alltså med såna här saker. Ja. Det är liksom printat och det. Ja, men jag måste också bara visa. Hur fina. Alltså, det är ny. De har inte varit i den här. Så kan jag ha stil, gumman. Alltså, Och igen. Vet du, Brun. det är en ny nivå Ja, tycker jag. jag Hon har vet. verkligen växt upp. Men vet du vad den här är inspirerad av? Alltså, allt, tänk så här, kan Lovisa ha i sitt badrumsskåp? Då är det approved. Och samma. Och samma. Så det här är, och Lovisa gillar du vet lite liksom stilrent och lite sådär Jajamän. settle down. Det Så nu här- har vi gett henne någonting Nu har här. ni gett henne något. Ja. Hon Lovisa kommer är också bli min liksom så- inre Kaja. Ja, jag vet. Du är väldigt inspirerad av henne där. Jag är lite förbesatt av henne. Men låt oss gå vidare. Det är väldigt kul att du är det Ja. tycker jag. Men kan du se dig alla dina tjejkompisar sitta här? Nej, men det här är helt sinnessjukt. Och sen Förstå ska vad man- mysigt. Här ska jag liksom gifta mig. Så sitter kanske jag här. nästa år inför Ellegalan, då är det massa liksom kändisar här som sitter. Då sitter man ju här och får sig smink här Ja, ju. så jävla nice. Så jävla. Men vadå, här har ni håret också? Också min stora dröm har ju alltid varit att ha butiken bredvid alltså Italy. Och det är helt sjukt, så då kan vi liksom gå och köpa mat där, komma hit med det. Någon italienare på italienska kan ge det du maten vill här. ha en liksom... Nej men det var min stora dröm att, så här, att få en butik bredvid Italy, antingen på ena eller andra sidan. Nu har vi ju det. Ja, för att du vill kunna gå dit och shoppa. Så här kan vi komma med pizza och så kan man ta hit massa gott. Ja. Och får man flytta in? Alltså så känner Alltså jag tycker faktiskt det. Jag tycker du kan liksom Du sova får det. där. Ja. Jag kommer. Och så här har vi ju då hårvården. Det här är också nytt. Och här, ja, lite kul. Och här gillar ju jag främst, alltså verkligen vårt hårschampo. I'm obsessed with it.
You know? Använder du den för brunt hår då? No, I Nej. Nej. Men för du vill ju inte vara... Nej, jag har light så att jag lättar upp. Ja. Och här hade jag ju verkligen en vision om att så här, vi saknar ljusträ. Vi saknar hemtrevlig känsla. Okay. Det där hjärtat i Kaja som heter, det här är ändå hennes hem. Så då, alltså, känner ni vad tryggt det här är? Men det här är så mysigt. Det här är så mysigt. Här känner jag mig som ett med butiken. Ja. Så att här hörni, så kommer man kunna få liksom sina inslagna paket. Så kommer man kunna slå in sina paket i liksom så här paketpapper. Första och sista gången jag får gå bakom disken så här. Nej, du får alltid komma hit Tror och du? jobba. Ja. När folk står och jobbar, jag bara hej, jag ska bara in här bakom disken. Och jag har ju liksom en jättestor vision om att vi ska lägga så mycket krut på, alltså göra massa inslagningspapper till så här, till påsken, till hösten, till sommaren. Det är allt jag vill. Så att nästa år, så vi har inte börjat arbeta på det än, men det här ska ske. Alltså det ska finnas. Och Här ska det vara som en ska liten det liksom tomteverkstad. finnas. Och sen så bara ser jag framför mig att det ska vara typ, jag vet inte, så här, en produkt av massa. Jag vet inte, vi ska ha så kul. Men här kan man ju också stänga. Ska du gästspela någon gång i kassan? Ja, det är min stora dröm. Det måste du. Det är jag jobbade i min mormors butik och då var det roligaste vi stod Det är en paket. liten dröm jag har att jobba i en kassa, jag vet inte varför. Nej, det är min dröm Så också. jävla Men mysigt. kan high-tech sluta bli high-tech? För jag vill också ha. Ja, jag behöver tangenterna och dra i... Kvittot ska komma ut. Och så vill jag dra pappret sådär. Ja. Och så skriv. Nej. Det är Men här kan man liksom dra för och så blir det Jaha, okej. Man bara stänger ännu mer speglar. Vi gömmer oss här inne. Men vadå, så här kan man gömma liksom kassan? Ja, alltså det här var inte planen att det här skulle finnas först. Det adderades lite i efterhand. Det var väl smart. För att jag var såhär, nej, hallå, var är min verkstad? Var är min jul? Tänk dig när det är julmusik här. Och så här kan ni spela in allt material också. Nej men typ. Alltså här står ju du och julklappsshoppar tänkte jag säga. Slår in grej. Vad i den här butiken är du mest stolt över? Gud vad svårt. Har du någon del du känner så här, det här blev exakt? Då är det vårt liksom, museum. Alltså, alltså på riktigt att få berätta liksom, det som betyder allra mest för mig. På det sättet vi nu gör det i olika månader här. Så att jag är väldigt stolt över att vi faktiskt gav det här rummet det spacet. Så det är jag mest stolt över. Alltså hur ska du ens kunna liksom toppa det här? Jag tänker det här för Kaja måste ju vara det största steget typ ni har gjort. Alltså i liksom att öppna hela det här. Jag undrar vad är din nästa vision för Kaja? Men skämtar du? Vet du hur mycket jag har? Alltså, jag vet inte om vi bipar här, men jag har ju Kaja. Jag har Kaja grejer. Jag vill alltså göra... Kaja ska bli en värld. Ja, absolut. Vi var jättenära. Ja. Men det här var back in the days när jag, Micke och Jesper var där. Men jag har jättestora visioner. Alltså, jag har inte slutat. Nej, det här är bara ett steg på vägen. Alltså, jag vill ju ha liksom en egen... Alltså du vet, jag vill att bara allting du kan tänka dig, där du kan komma in i vår miljö. Där vi får styra alla dina sinnen, där de bara väcks till liv. Där vill jag vara liksom. Är Kaja ditt största hjärteprojekt av alla dina grejer du har? Alltså hon är så nära mig så att allting jag gör tänker jag så här. Ni är inte samma person? Men alltså för mig är vi det. Alltså vad hade hon gjort? Då hjälper det mig på vägen. Och typ när jag inte vågar göra saker så tänker jag okej, nu är jag Kaja och då vågar jag. Alltså typ om jag ska ut på en scen och våga sjunga, I would never do that. Men hon vågar gör åt det. mig. Ja. Och det är det som är också så härligt med smink för mig. Det är liksom inte att så här förbättra ett yttre, utan det är liksom gå in i en karaktär. Alltså, och att vara lekfull. Att vara lekfull i det. Det är som att man målar på någonting. Ja. Och liksom, men det är också för att jag är bortskämd med att vuxit upp bakom teaterscenen. Så jag har ju sett liksom människor som är ganska lite blyga, går in i en roll och helt och så kommer de ut och bara wow. Är liksom Pippi Långstrumps apa. Det här är så jävla häftigt alltså. Fattar du att det här är... Nej, det här kan jag inte fatta. Det är nästan läskigt att ge bort, alltså att folk får vara här nu. Du vet när någonting är så... Du bara, ska ni hem till mig nu? Ja, eller? men typ. Alla ska bara gå hem till mig. Nej men så är jag så mycket stor. Alltså jag vill ju alla i hela världen ska få handla. Alla i hela världen behöver våra barnbronser. 100%. Ja, och då de vet inte vad det är. Och då behöver vi öppna fler butiker. Ja, det ska expandera. Men det finns ett till rum. Finns det? Ja. Va? Vart då? Här bakom. Vadå, det finns ett till? Ja. Alltså här borta? Nej. Här borta. Va? Tanken var att jag var så här, men
ska inte jag få vara i butiken? Jag måste ha ett eget rum. Nej, men då var jag så här, jag vill kunna vara här och jobba. Jag vill kunna vara en del av liksom, när alla går hit och liksom, shoppar. Men jag vill kunna sitta här och spela in mina tutorials och allting. Och det håller på att bygga här bakom nu. Och sen såklart när jag inte är här och jobbar, då ska det kunna vara en plats där folk också kan känna igen. Alltså, du vet om man ser så här Alex Earls makeup station. Man vill ju gå dit och spela in samma. Ja. Så tanken är att liksom... Och då kommer folk... Ja, kunna få gå in här och in kanske göra en liten tutorial snabbt till sin TikTok. Där eller, du brukar sitta och göra dina. Om jag har gjort något så här trendigt ljud så kan de göra samma. Eller vi gör det ihop här. Så The Kaja Glow Room som inte bara jag får vara i utan som alla får vara. Men det är ditt rum som du bjuder in folk i? Alltså... Är det bara öppet ibland då eller? Nej, du har inte bestämt det? Nej, men vi håller på att jobba. Alltså det är liksom lite... Det ska jobbas här inne, fattar du? Så här kan du liksom... Här kan jag komma alltså om du vill presentera någon Kaja-produkt på din TikTok. Då kan du göra det i på min YouTube. Alltså på liksom... I våran Kaja, du vet som man känner igen, station. Men vadå? Och du får bestämma hur det ser ut här inne. Det är ditt rum. Ja. Det är som ett litet kontor också. Nej men det är liksom... Det är mer playful. En makeup station / bathroom. Men liksom det kommer vara dunderbra ljus där. Dunderbra ljus. Alltså där kan man göra det ljus. Alltså där snackar vi. Inte orolig. Nej. Smudge. Har du tänkt på ljuset hemma i din nya lägenhet? Men skämtar du med mig eller? Vad är det för jävla fråga? Det är klart jag har. Jag är helt galen. Jag bara, det ska komma ljus bakifrån, från sidan, uppifrån, ner. Så att det bara... Ja, det är liksom som Nyhetsmorgon. Ja, men det är därför inte jag spelar in någon content i mitt hem. Jag har ju inte gjort någon makeup-content. Nej, du tycker ju alltid att allt är fult. Och det för det går inte, man ser inte produkten ändå. Så jag har ju knappt liksom lagt upp någonting på ett år. Alltså så. Nej, för du har varit lite privat tycker jag. Ja. Du har liksom försvunnit ett tag. Har det liksom varit ett aktivt val att du är så här, men nu ska jag pausa ett tag? Hitta mig själv och så vidare. Ja, alltså jag är på en resa där jag försöker hitta mig själv. Alltså jag går i terapi, är faktiskt ganska lost egentligen. Men jag försöker liksom hitta min inre röst och vad jag faktiskt står för och vad jag faktiskt tycker. Och då måste man liksom gå in i sitt egna lilla skal. Bara med typ en terapeut. Ja. Inte låta någon annan komma in och tycka till. Jag är väldigt duktig på att låta alla tycka. Och liksom så här äga mina misstag tycker jag. Men du är ju också väldigt duktig på att ta åt dig väldigt mycket av vad alla säger. Så det har verkligen blivit på min egen bekostnad. Så att så här, omedvetet har jag liksom inte tagit upp kameror. Alltså i form av YouTube eller liksom TikTok eller story och allt vad det är och pratat. För att jag har liksom jag har inte haft någonting att säga. Nej. Men nu är du liksom tillbaka i Wahlgrens värld. Ja, men det är en plats som jag verkligen så här, jag mår så bra där. Alltså det är bara kul. Och det är så här, och du gör YouTube och du gör grejer, du gör Snapchat. Alltså du är taggad nu. Snapchat taggade till mig. Ja, jättemycket. Jag älskar den plattformen. Ja, så nu känns det igen som att nu är jag här. Ja, när det liksom så här, man får prata fritt utan att det ska vara så snyggt och det ska vara klippt och det ska vara catchy. Alltså hela den här TikTok-grejen har liksom förstört den tycker jag. Alltså allt ska gå så fort, man hinner inte tid att sitta ner med en kopp te och prata om liksom... Nej, och inget är baserat på likes på Snapchat heller. Nej, alltså, och så här, alla är så... Man ska prata så här! Och man, så här nej. Där kan du bara mysa på. Ja, och i Wahlgrens värld... jag vet inte, jag mår jättebra liksom... Men har du något sätt som du har hittat under den här tiden? För jag tänker att när du är så mycket upp i allt och alla... Tack. Alla drar i dig så mycket. Så hur kommer du ens in till så? Vad vill Bianca? Alltså det är ju Vem är Bianca? Ja, men det är ju alltså jag har ju vissa verktyg som hjälper mig varje dag. Alltså så här meditationer och typ sättet jag pratar till mig själv med hjälper mig själv att så här, hjälp mig vara snällare mot mig själv idag. Alltså bara den sägningen. Liksom prata lite snällare och sen gå kontinuerligt i terapi. Alltså varje vecka. Och jobba. Ja. Alltså jag blir ju typ lite bakfull på helgerna av veckan. Så då går jag in i mitt skal och så är jag ensam hemma och så boar jag in mig. Och så liksom myser jag till det och organiserar och tar fram. Men känner du någon gång att du bara får vara Bianca? Ja, men alltså nu säger jag inte det här för att nu låter det så. Men när jag sminkar mig, alltså min morgonstund är helig. Så lyssnar jag på någon musik eller någon podd och bara liksom duttar. Alltså det är det bästa, vi vet ju. Ja, jag älskar det. Ja. För att det är som terapi, för det är som att jag ska måla en tavla. Det är samma. Eller typ när jag sitter framför min pappa när han spelar på sin flygel. Han skriver ju otroligt vacker musik. Då bara svävar jag iväg. Men kommer du köra nu ett break över sommaren? Det känns som att över sommaren är din tid där du bara så här, nu ska jag göra... Alltså jag jobbar ju inte då. Jag jobbar med mina sociala medier då. Men jag reser ju. Ja. Ser du fram emot det? Jag är ledig från hundarna. Det är ju skönt. Det är de. Det är de. Men gud, de är dina fortfarande. Ja, men jag får mycket hjälp.
Hur mår du? Man var 2 timmar senare. Det var just det, för ska bara säga. Men det är så sjukt, för det har verkligen uppfattats som att jag har försvunnit alltså. 100%. För mitt liv är exakt men jag har likadant. känt det så, du har checkat ut, du har åkt på en retreat och nu är det liksom... Jag åker iväg snart igen. Gör du? Inte för att jag är liksom hopplös och hjälplös, utan mer bara för att det är very good for me. Jag behöver så här avbryta. Känner du när du är på sådana ställen att då hittar du hem? Ja. Jag fattar det. Alltså sen så här, det är ett jävla arbete. Men jag tycker att vi blir så påfrestade i det här samhället idag. Jag tycker det är lättare att tappa bort sig idag. Gud ja. Man blir så alla åsikter är så lyhörda. Det var det inte back in the days. Och du blir så carried away åt olika håll bara. Så att så här, det är inte så att jag åker iväg på ett retreat för att jag ligger och gråter hemma. Utan bara så här, jag behöver balsam för min själ nu. Kommer du hitta dig själv i din nya lägenhet nu? Det är jag helt säker på. Eller hur? Ja. Är du rädd för att flytta in där för att känna dig så här, då är jag ensam här Nej, på jag mina... kan flytta in nu. Ja. Men... Hur många kvadrat är den? Det är 300. Det är 300. 3 goa 100. Jag vet, hon tänker på sin egen lilla lia. Eller på min lia kanske också tänker. Men där ska du bo. Ja. Är du besviken att du flyttar in där själv? Inte alls. Nej. Jag hade aldrig kunnat ha ett förhållande nu. Jag måste liksom ge mig själv massa kärlek. Och typ tid och värme och trygghet. Och det har du accepterat och känner dig liksom... Ja, gud. Alltså jag tror att livet vill mig väl. Tro på det. Och ta ansvar för hur den här dagen blir hela tiden. Och liksom äger sina egna insikter och inte tappa bort sig själv. Då tror jag att man kommer hamna där dit man ska liksom. Så att så här, det är klart att jag vill vara kär. Ja. Men just nu är jag så kär i mitt eget. Men liksom dejtar du eller bara du? Nej, bara så. Alltså people... Nej. Alltså, Han kanske inte finns här. Nej. alltså jag har ju lite intresse så. Ja. Ja. Men du har inte så träffat någon där du känner... Jag har nu typ aldrig jävlar. gått på en dejt. Nej, men det är kanske Kan du svårt tänka dig också. gå på en dejt? Nej, alltså vad säger man? Vad säger man? Vet du vad du också hade blivit? Så stressad. Och så hade stressad. du suttit och så... Overshare. Ja. Det är min nya Du hade grej. Jag sagt ska sluta allt overshare. och han hade varit så, okej, vi För hörs. Ja, exakt. Jag har ju lärt mig att är man en confident woman så pratar man i lite lugnare takt. Okej. Man har ju... Men du är ju otrolig för att du är så. Nej, men jag är ju allt annat. Man har ögonkontakt, man lyssnar Ja, när men någon jag pratar. älskar ju att du är overshare. Men tänk att jag sitter på en dejt och bara skojar du? Nej, menar du det? Menar du det? Alltså, Ja, jag måste gå liksom trötta här nu. Jag måste... de kommer bara så. Då tar vi nota. Så, tack. Vad bra. Sådär. Du, jag hör av mig. Ja. Du behöver inte och jag ringa mig. Utan... Okej. Ja. Ja. Nej, men jag vill att allt ska ske spontant. Jag tänker att jag går runt här typ en vacker dag. Är det här han kommer? Ja, det är här han kommer. Aha. Så kommer han kanske upp för trappan. Så här tänker jag. Han kommer upp för trappan och jag bara, ja exakt, så bara. Men tänk er typ i när Derek och Meredith i alltså Grey's Anatomy. Men det här är ju inte bra om det är så här du tänker dig. Jo, vadå? Jo, men det här kanske, alltså det här är ju en scen i en film. Nej, men jag tänker på att jag hittar honom här. Ja. Och så har jag så här lite bråttom, du vet, lite så här, lite sexigt liksom. Gå med min cap typ. Jag blir så blyg när jag gillar killar. Och så blir jag så här blyg här. Och sen kommer han vara typ så här, kan inte du visa mig din produkt? Och jag bara, vill du höra om min produkt? Vill du höra om min... Men alltså... han är här och handlar till sig själv, eller? Nej. Men killar får smink. Men det Ja, nej men alltså är han här? Nej, men han är jag här och tänker han bara har så... sin syster, för han älskar sin syster. Ja, Och då tänker jag så här, våran alltså balm bronzer. Och han blir helt tagen av min historia. Och bara, barnbronzern. jag behöver alla färger. Och då känner jag, det är du och jag. Och jag. Flytta in till mig. Jag har ett större sånt här ställe. Så, alltså, kom hem till mig nästa gång. Ja. Låt mig paketera in i våran... Paketera in det hemma hos mig. Ja, men han måste ju tycka om det här stället, annars går det inte. Nej, okej, men gud, det är här du hittar honom. Här hittar jag honom. Helt otroligt. Titta ut. 3 snabba då. Vad kostar renoveringen? Nej, men ingen aning. Ingen aning. Den här eller? Nej. Jag vet inte. Min? Hemma. Ja, men du vet, alltså jag kommer stå i kassan. Jag behöver jobba. Ja, du är extra knäcker. Jag behöver extra Jajamän, knäcka. man kommer hitta henne här. Ja. När hon ska Men casha in. värt det. Helt jävla otroligt. Ni kommer få se sen. Ja. Alltså. Vem ringer du när du har en stor idé? Och sen, vem ringer du när du har en dålig dag? En dålig dag, då ringer jag Lovisa. En stor idé, då ringer jag Emily på Kaja. Alltså hon är liksom min Var det än rör? Var det än rör. Ja, då är alltså det så. pingpongboll. Det finns ingen som jag kan liksom börja prata med. Hon bara och så helt plötsligt så står vi bara Och så har ni byggt liksom. och så drömmer vi skitstort och så bara vi måste göra det här! ett nytt företag! Ja, exakt. Det Jag undrar ser med. ett helt liksom
universum. Jag ser också ett helt universum. Alltså det är så mycket Coachella olika fast Kaja Ella. Kaja Ella. Men jag ser så mycket olika brands där. Ja, jag ser också. Vilken kändis har du fått ett DM från som chockade dig? Men alltså... Everyday. Nej, verkligen inte everyday. Nej. Men svenska karar, alltså svenska kändisar-karar, de är galna alltså. Va? Ja. Alltså de slidar in. De slidar in. Men jag är inte så som svarar. Det är så tråkigt att skriva på det med mig. Va? Ja. Vadå, du tittar bara och sen? Ja, men ingen liksom cool. Alltså, ingen cool. Ingen så international Nej, cool. alltså alla de som så här, Hanna Friberg som bara, nej men de har skrivit den. Jag bara, okej. Alltså, inte till dig. kan jag någon gång gå viral så att jag kan bli liksom... Du känner inte att du är viral? Nej. Jag vill ju ha, alltså var är Channing Tatum? Ja, är det han som kommer där i trappan då? Tack gode gud för att du påminner mig. Det är ju han. Förstår du? Nej, det är bara han. Det är det. Alltså, det här kan inte jag säga. Jo, det kan jag. Jag har, du vet man har så här flikar som man sparar på Instagram med bilder. Jag har en egen som heter Channing Tatum där jag sparar ner så här snyggaste videos. Har du liksom, har han ett förhållande? Alltså har du skrivit han? Han har tyvärr ett förhållande. Han har men det löser vi. Det Han löser vi. ska ju hit och jag shoppa. gotta make Kaja go viral and then I will just... Och då är du där? Ja. Gud, Would you want the balm blush? Oh, the balm blush. It The makes balm you bronzer really, is so good for you. Yeah, gets you tan. Ja. Men nu måste vi avsluta det här, för nu har vi babblat och babblat och babblat. Jag Ska vi gå en hatar kort avsluta video? saker. Ja, jag vet, men det blir ju inte det. Nej, det går ju inte. Men fortsättning följer. Fortsättning följer. I badrumsskåpen hos badrumsskåp. liksom alla badrum. Du måste få en egen tv, alltså serie. Tycker du? Så är det bara. Nu räcker Vad ska det vara? Ja, men det är ju allt. Jag tycker du ska skita i min talkshow. Du ska ha en egen talkshow. Tycker du? Ja, det tycker jag. Med beauty och ta in alla influencers och liksom alla coola människor på din. Alltså du är så duktig. Rakt in i tv ska du. Men du har ju kontakter. Elin, Någon då var får för... inte du jobb. Vad är det Du med? fick ju inget jobb då, Elin. Men du har ju kontakter. Sätter Jag du löser. ihop mig med någon? Ja. Vi spånar på det. Vi spånar på det. När vi ska sova över här sen någon gång. Ja, det måste vi göra. Ja. Vet du vad vi har då? Nej. Då har vi så gäster som kommer under kvällen. Ja. Förstår du? Ja. Som Förstår du? Förstår du? Det kommer gäster under kvällen. Man är liksom... Då pratar man med någon sjunger. De får bara vara där en timme för sen måste vi ha något. Ja. Men vet du, jag ska ju hem till din mamma nästa vecka. Ja, jag tycker väldigt synd om dig. Tycker du? Jag tycker väldigt... Jättespännande. Nej, men hon är ju världens härligaste. Men du kommer få panik. Med Jag kommer bli stressad. Krimskrams. Ja. Det kommer. Det går ju inte att organisera upp det. Men du kanske kan fixa Channing Tatum med badrumsskåpet så dyker jag upp där. Plopp, plopp. Vet du, det är mitt nästa stora mission. Ja, bra. Då är jag med. Då är det plakat på dig. Men nu, Hallå! Och vi ska avsluta Ja, alltså nu hej då. Men hörni, glöm inte att tävla om ett presentkort. Shit. I butiken. Fattar butiken? du? Ja, de kan komma hit och shoppa. Nej men gud. Ja, in här och kommentera hörni. Ja, här med mamma. Ja. Hörni, tack snälla att ni har tittat. Vi ses snart igen. Hej då! Walk straight